Tja, det är jag som är Keo. Förlåt mig, men jag låter kanske lite konstig i den här videon, men det är nämligen så att jag är sjuk. Så jag kanske låter lite täppt, men det hoppas jag ni förlåter mig för, okej? Bra, då har vi clearat upp det. Idag tänkte jag att vi skulle köra en liten frågestund, för att ni verkar gilla det och det var ett tag sedan, så varför inte liksom? Faktum är att när jag var liten och hade en sån här mina vännerbok, ni vet, som man skulle låta sina vänner fylla i olika frågor om sig själv, så tog jag alltid den boken själv och fyllde i alla sidorna på alla svaren om mig själv istället. Jag vet inte om det är narcissistiskt eller bara sorgligt. Ja, men there's no need to wait, så att säga. Vi kör igång direkt. Om du inte hade jobbat med YouTube och humor och så, vad hade du då velat jobba med? Alltså okej, jag tror så här. Sätt på er strumporna nu. Jag tror att hade jag inte fått syssla med humor, så hade jag banne mig gått en mäklarutbildning. Alltså, tror ni inte att jag skulle vara en grymt bra mäklare? Ja, men det här till exempel. Ett hus i centrala Göteborg på en halv kvadratmeter. Utropspris 2,9 miljoner. Ja, det är väldigt billigt med tanke på att det ligger så centralt och att det är gjort av choklad. Till exempel här har ni ett svart bord i mockek, byggt av byggstenar från Svarta havets pärlor. Eller vad sägs om en liten palm från Bahamas som självaste King Malou hade odlat? Och här så har vi faktiskt en vit vägg. Och det är faktiskt inte vilken vanlig vit vägg som helst, utan det är en vägg som självaste Ebba von Gnups har rört vid. Och Ebba von Gnups var en väninna till en person som bodde här. Och Ebba von Gnups hade en bror som var portvakt till kungen Carl Gustav. Och Ebba von Gnups har ju kramat sin bror som var portvakt. Och portvakten har då skakat hand med Carl Gustav någon gång vid tillfälle. Vilket betyder att det finns kungliga basiller här inne. Det är det jag vill säga. Mäklarutbildning. 5 points. Blev inte det här ett väldigt långt svar nu? Vad tycker du om 5? Vad blir 10 minus 5? 5. Vad blir 2 plus 3? Ja, 5. Hur många medlemmar var det i One Direction innan Zayn gick? Ja, 5. Vem fan är du egentligen? Vem fan är jag? Vem fan är du? Hur mår du? Det är en sån fråga som jag tycker att folk ställer alldeles för lite till varandra. Men för guds skull, ställ den oftare än frågan, vad gör du? Men jag bryr mig väl fan inte om att du spelar Pokémon Go om du inte mår bra. Okej. Tack Evelina, jag mår bra. Jag hoppas att du också gör det. Kan du dabba medan du twerkar? Nej. Skrattar du åt dina egna skämt? Nej, det gör jag inte. Men jag kan verkligen bara skratta med mig själv. Fast det inte ens är kul. Igår till exempel. Allvarligt. Jag skrattade så jag grät igår på tunnelbanan. För det var en hund som hade gått in i en stolpe. Wow, höjden av humor. Om du fick chansen att skapa en klon av dig själv, skulle du då göra det? Nej, för då skulle det finnas 2 stycken av mig som skrattar åt allt. Prosit. Tack. Bara skrattar åt hundar som går in i stolpar. Vilket var ditt första jobb? Ja, jag fick skrubba badkarer på ett spa. Jag trodde att jag skulle få, ni vet, hacka gurkskivor och lägga på varma stenar när jag sökte jobbet, men ajabaja. Det var ändå en erfarenhet och en särskild upplevelse. Särskilt efter lerbaden. Om du skulle vara tävlande i Talang istället för programledare,
Vad skulle du uppträtt med då? Ja, jag skulle inte dabba och twerka på samma gång i alla fall. Och för er som inte alls fattade vad frågan handlade om, så är det så att jag tillsammans med Per Lernström kommer att leda Talang 2017, som kommer visas på TV4 i vår, tror jag. Och nu kanske ni känner, åh, jag har en talang bärandes inom mig. Jag kan jonglera med tomater, jag kan sjunga, jag kan strippa, nej. Om ni känner att ni vill söka, så finns det ett fåtal platser kvar. Så skynda er, och så hoppas jag att ni som söker kanske går vidare, och så kanske vi ses, och så kanske ni går vidare, och så kanske jag, det blir jättekul. Ja, det var det. Vad heter din katt? Katt. Har du varit med i något tv-program när du var yngre? Ja, eller nej, det var väl inget tv-program. Det var så här lokala nyhetsmorgon när jag bodde i Ryssland. Och då skulle de intervjua mig för att jag skulle tävlingsdansa. Alltså jag sa inte så jättemycket vettigt. Jag var 7 bast. Ah, det ska bli jättekul att få vara med. Fast egentligen så kan inte jag dansa så bra alls. Eller faktum är att jag kan den inte alls. Men det ska bli kul ikväll. Mamma! Har du något annat jobb än YouTube? Ja, alltså jag jobbar ju med YouTube. Men faktum är att jag gör väldigt mycket saker även utanför YouTube. Och det kan vara sådana saker som att vara konferensier någonstans, eller programledare, eller hoppa in som skådespelare någonstans, eller sitta i en panel, eller... Ja, alltså det kan variera väldigt mycket. Men ja, jag jobbar och förbereder för ganska mycket saker vid sidan om YouTube. Och det är saker som ni förhoppningsvis kommer att få reda på snart. Men ja, detta var alltså min frågestund för idag. Jag hoppas att ni tyckte om videon. Och ifall ni har några fler frågor och något mer ni undrar, så får ni jättegärna kommentera det här nere. Och kanske tumma upp varandras frågor, så besvarar jag dem i nästa frågestundsvideo. Är ni med på en Big Bang? I don't wanna go home.